mesela jag är vuxen man, förlockar söker under 2, gör min YouTube-kanal. Kanale? Ja. Det började säga direkt nu. Vi är tonerna i år, just det. Det här är som det är sommarkvället där vi tar igång lite. Vi ser ni, kolla här då. Det är solgången och båtar. Det älskar jag. Ja, och här på rikan. Här måste jag ta bilder på dem. Ja, här. Nej, något. Jo, jag passar på att gjuta och släppa med. Och gå in på Timmys vlogg, söka under 2. Och vill så jättegärna få mera prenumeranter. Det är bara fett nice. Lite nice, det kan man säga. Vi ses i nästa video till på idag. Idag är lördag, 23 juli idag. Det här på mig att säga, friends, yes, vi är vi. Sök på Tindas vlogg, sök under 22. Det här är min flickvän, ja. Vi ses då, ja. Tja. Puss.